Jag hoppas vi kommer se mer fokus på inte bara aktieägandet utan också på obligationssidan. För även om man som obligationsinvesterare i obligationer inte kan gå på stämman och använda de verktygen, så kan man ju ändå ha en dialog med bolaget. Det är ju ofta en mycket mindre grupp investerare som investerar i bolagets obligationer, och man får liksom en annan typ av relation. Och jag tycker att det saknar vi forskning om hur den där relationen ser ut ur ett liksom påverkansperspektiv. Och jag tycker också att i den allmänna debatten så lyfts det väldigt sällan upp. Och det är ju ändå som finansiär som man kan ha, alltså den mekanismen blir väldigt viktig. Hur kan kapitalägare som pensionsbolag och fonder göra nytta och ta ansvar? Det här är Ägarpodden från AP7.